Hej, jag heter Edvin Björnrom och det här är min YouTube-kanal. I den här videon hade jag tänkt berätta lite hur det är lite här i Närke. Jo, det är så här att i år var det 2017, det är inget bra år för mig. Det är inget bra år för mig för det blir inga frukter på träden, ingen fin sommar. Jo, fin sommar kanske det blir, men det blir ingen. Det verkar inte se ut att bli någon varm och skön sommar 2017 som jag vill ha det. Jag undrar hur ni vill ha det. Kommentera gärna om hur ni vill ha eran sommar. Och glöm inte att prenumerera och gilla den här videon. Om ni likar den här videon och gillar den här videon, då ska det komma en till video på min YouTube-kanal. Om vi säger så här, om den här videon får 20 likes och ja, 20 likes, då kommer det en till video. Men jag hoppas att ni gillar min YouTube-kanal och jag vet att det är lite dåligt ljud och så, men jag försöker alltid göra mitt bästa och så. Och så, jag vet inte hur jag ska göra. Hur jag kan göra filmer, roliga filmer som ni youtubare eller youtubare-tittare som ni tycker om och så. Men jag gör bara enkla filmer för jag kan inte göra såna där roliga actionfilmer som ni kanske andra brukar titta på. Men jag gillar en youtuber som har en youtube-kanal. Han heter Wallification. Han gör en massa såna här Minecraft-videos här. Egg Wars, Sky Wars, Block Wars och en massa såna här andra roliga videos här. Så här. Hans kompisar heter Sigge, Alfredo, Jakob och så. Jag älskar att se han spela Egg Wars och så. Och om du, William, kollar på min YouTube-kanal och vet att jag har prenumererat på din YouTube-kanal och gillar dina videos och kommenterat och gillat. Om du kollar på den här videon så prenumerera gärna på det här. Jag älskar din YouTube-kanal, Wallification, om du tittar på den här videon eller om du skulle se om jag har en YouTube-kanal och om du vill leta upp mig. Så finns Wallification i beskrivningen. Jag skriver upp YouTube-kanalen. Jag skriver upp Williams YouTube-kanal så kan ni söka på den på YouTube så kommer det in. Ni behöver bara söka Walle. Sen kommer upp Wallification. Och så trycker ni på Wallification. Han har 38 000 prenumeranter. Han gör de bästa Minecraft-videosarna tycker jag. Men jag kan inte göra någon sån här Minecraft-video. För då måste jag liksom ha någon som håller kameran och filmar och så här. Så det blir lite för svårt för det. Men jag har ingen tv-skärm ju. Jag har ingen skärm till datorn just nu. Den fungerar inte. Den är sönder. Så jag får köpa en ny skärm om någon månad eller så. Men jag vet inte hur man skaffar en YouTube-kanal på YouTube. Men jag skulle jättegärna vilja ha en YouTube-kanal på YouTube där jag kan lägga upp filmer och så där, så ska jag ladda ner något program som jag kan filma så här. Och så kan jag spela Minecraft Farming Simulator eller så där. Och så kan ni få vara med och så visar jag lite vad jag gör och så. Men jag hoppas att ni kommer gilla det. Men jag vet inte hur man gör en YouTube-kanal på YouTube på datorn. Det stod bara att det är så här, jag har en egen tittlista på YouTube där jag liksom lägger till en massa videos här som jag gillar. Så här, typ polska smällare, dumbom, så här och sån här Eddie Medusa-låtar och en massa så här. Det är nice, jag gillar alla sån låtar. Alla såna låtar och alla Wallifications-videosar och Minecraft-videosar om ni skulle tycka det. Om ni kommenterar, om ni har en YouTube-kanal så kommentera vad ni heter så går jag in och prenumererar på er och kollar på era videos där, det lovar jag. Ja. Men jag hoppas att ni tycker att jag gör bra videos där också. Jag har precis börjat med en YouTube-kanal för någon vecka sedan och jag har precis fått ny telefon.
Förra lördagen tror jag då tappade jag min gamla telefon i golvet, där hela skärmen sprack och allt. Så nästa dag då åkte jag och mamma in till Biltema, nej vad säger jag, Net-O-Net, och köpte en ny katttelefon. De hade ju tyvärr inte samma katttelefon som jag hade då, men den katttelefonen som jag köpte då, då eftersom efter förut då hade jag en Sony-telefon innan jag köpte den förra katttelefonen. Då köpte jag den på Mediamark vid Mariberg utanför Örebro. Vid Mariberg galleria där någonstans. Där ligger Mediamark. Där finns ett Mediamark, Elgiganten, Djurens Center och en massa sådana där affärer som jag tycker är bra. Bauhaus finns också, Willys, K-Rauta och IKEA, så det är nice. Jag hoppas att ni gillar mina videosar och så. Och så, ni kanske har sett min andra YouTube-kanal och så. Men jag la upp en video igår på min andra YouTube-kanal och jag pratade lite så här då. Idag tas alla gamla sedlar bort och alla gamla mynt bort. Så det här är den dåligaste dagen och den tråkigaste och sämsta dagen på året, den 30 juni 2017. Jag hatar Sveriges Riksbank, rent ut sagt. De tar bort alla Sveriges gamla sedlar och mynt när de ändå inte tar emot sedlar och mynt. Och det är ändå nästan kortbetalning överallt ändå. Vad spelar det då för roll om vi kunde ha fått kvar våra gamla sedlar och mynt? Då behövde de ju inte byta det. De behövde ju inte byta mynten, men det gjorde ju ingenting att de bytte sedlarna. Men jag saknar sedlarna också, de gamla sedlarna. Hej svenska folket. Jag kan förstå att ni inte växlade in era gamla 50-lappar, 20-lappar och 1000-lappar förra året. Jag har hört att det finns 13 miljarder kronor ute som bara är vanligt papper nu. Som toalettpapper, gamla 50-lappar, 20-lappar och 1000-lappar. Jag förstår att ingen vill växla in dem. För alla är, de flesta ni svenska folket är som jag. Jag vill hellre spara mina gamla pengar och växla in dem. De flesta, men spara en för sig och så här. Men det får jag inte göra för mamma. Hon tycker det är bättre att växla in det och så. Men det tycker jag med lite grann. Men det gör ingenting om man sparar en eller så. Det skadar väl inget så här om alla redan gör det. Man kan ju, de trycker ju nya varje dag. Men det är ändå synd att de har tagit bort de gamla sedlarna och mynten. Mynten, de kommer väl byta de här sedlarna och mynten om kanske 50-60 år ändå. Men det hoppas vi verkligen att de inte gör, för 5-kronan är så fin. Jag hade gillat de nya mynten mer om de hade gjort dem en aning större. Om den nya 1-kronan hade varit lika stor som den gamla 1-kronan. Och den nya 2-kronan hade varit lite större än den nya 1-kronan. Som den som de hade förr, kanske på 70-talet eller något, den är lite större. Men större än den som de hade kanske på 50-talet, då hade de ju 2-krona. Men den skulle vara lite större än i gamla 1-kronan, tycker jag. Och 5-kronan skulle vara lika stor som den gamla 5-kronan och så skulle sedlarna vara lika fina. Och så, alltså jag tycker de nya sedlarna är fina, men jag tyckte ändå att det var onödigt att byta dem. Alltså jag gillar de nya sedlarna, de liknar euro och så. Ja, jag måste snart bryta nu för jag kan inte filma videor som är mer än 9 minuter långa. Jag har 49 sekunder på mig. Men i alla fall, vad ni tycker om de nya sedlarna vet inte jag eller så. Ni får gärna kommentera på min YouTube-kanal vad ni tycker också. Och så får ni liksom kommentera vad jag ska lägga upp för filmer i framtiden och så här. Och om ni vill kolla mer på filmer så är det bara att lämna en like och prenumerera och kommentera. Kommentera guldtia om ni har sett hela den här videon. Så vi ses i nästa video. Det var allt jag hade tänkt bjuda på i den här videon. Så vi ses på YouTube. 8.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hej då. Hej.